I Partille så var det så att vi hade en dator per elev ganska tidigt. Så när det erbjudandet kom fram, då var det så för oss att vi hade redan ganska mycket erfarenhet. Vi letade, vad är nästa steg, vad är nästa utmaning, hur utvecklar vi den investeringen vidare? Att hitta svaren på vad innebär egentligen programmering? Hur kan vi tänka kring datalogiskt tänkande, digital kompetens? Vad ska vi göra med allting? Så vi sökte pengar ifrån Vinnova och fick pengar beviljade först för ett pilotskede och sen ett huvudprojekt i vilket vi har byggt upp en nationell testbädd för att pröva och utforska på vilket sätt vi kan jobba med makerkultur, att skapa mitsommaterial och införa programmering i undervisningen från förskola till vuxenutbildning. Så när det här erbjudandet kom upp att ha ett partnerskap med RISE bland annat och flertalet andra huvudmän och andra aktörer så kändes det som någonting vi inte hade testat förut. Våra förhoppningar låg att hitta någonting att samarbeta kring inom kommunen. Hitta ett sätt att utmana våra pedagogiska IT-ansvariga som finns på varje skolenhet. Och ett sätt att sätta fokus på undervisningen och mindre på själva tekniken. Få hjälp med att jobba med IT som material. För det var någonting som man började prata om. Det hela den här makerrörelsen och digital slöjd var ju någonting som låg där framme och som diskuterades i olika sammanhang. Men ingen kunde riktigt förklara vad det var. Men vi kände att det där vill vi vara med och utforska. Så målsättningen var att vi skulle vara med och skapa det som skulle kunna bli då digital slöjd eller makerkulturen. Det som verksamheterna kan komma hit och göra är ju, dels har vi ju det stora workshoprummet ADA där vi egentligen har olika typer av workshops. Just nu så håller de på att bygga geometriska figurer i 40 frame. Snygg! Jag tror att byta ut den där mot en sån, då kan du kanske få till ett stag rakt över dit. Vi ser ju idag slöjdlärare som tar sig an en 3D-skrivare eller börjar liksom, ja men hur kan jag få in microbit in i undervisningen i syslöjden? När vi gick in med då i Makerskola för 1,5 år sedan så fanns inte de reviderade kursplanerna än. Det pratades bara om den nationella digitaliseringsstrategin. Vi hade ingenting riktigt att hålla fast i. Vi behövde ju nå kommunledning, vi behövde nå skolchefer, vi behövde nå huvudmän. Och då var det ju en bra plattform att, liksom, att agera ifrån det här projektet. Att vi var många huvudmän, var väldigt många parter som gick in i det här gemensamt. Vi visste ju inte riktigt var det skulle hamna någonstans, men det så exploderade. Folk ville ju visa allt vad de gjorde eller planerade att göra eller vad de hade slutfört. Och helt plötsligt så skapades en dialog i ett digitalt forum där vi kände att vi behövde diskutera de här frågorna. Och inte bara att vi visade vad vi ville göra, utan vi ville ju fördjupa diskussionen. Så att de här testbäddarna blev ju på något sätt en grogrund, tycker jag, för den diskussionen som sedan har förts. Just nu i Partille då, så har vi jobbat med de kommande läroplansförändringarna och vi har kopplat det till vårt engagemang i Partille Makerspace och i Makerskola. Så vad vi gör är att vi jobbar systematiskt med varje skolenhet i 10 veckor och samundervisar med lärare som finns där för att de ska komma igång och för att de ska veta att okay, det här är vår rutin, så här ska vi jobba nu i augusti när det blir skarpt läge. Vi har ju nya skrivningar i läroplanen, vi har en ny strategi och det innebär ju också en ny designpraktik. Alltså didaktisk design. Hur ska vi göra i klassrummen? I kommunen så har ju alla lärare gått den här webbaserade kursen om programmering. Mm. Just för att få en bredare förståelse. Och det tror jag har gett otroligt mycket att det inte bara matematik och tekniklärarna utan att det är en bred massa som har gjort. När du säger om programmering, det är den här modulen som finns på Skolverket. Ja. Som är en bredare introduktion till, ja, vad programmering är. Ja. Och som alla kan gå. Och den ledde till att i höstas så klev det in en språklärare till mig och så sa hon så här: aha, nu förstår jag det här med varför vi ska hålla på med programmering och så. Och det är ju för att det är ett annat sätt att förstå sin omvärld. Det blir som en ny slags läsförståelse att läsa sin kontext som man är i.
Och då tycker jag att det förklarade saker och ting väldigt bra för mig. Då tycker jag att det förklarar varför vi ska hålla på med maker eller programmering och så vidare. För att det blir en demokratisk fråga. Det har alla rätt att få, att ha den kunskapen att kunna förstå sin omvärld. Nu är det här vardag. När vi gick in i Makerskola, då var det någonting nytt och experimentellt. Vi testade oss fram för att se vad kan det bli, vad kan det vara. Nu ligger det så himla nära vår vardagsverksamhet att det här är helt i linje med saker som vi ändå har behövt jobba med och saker som ligger supernära det alla lärare och skolor behöver. För oss har Makerskola-projektet varit en oerhört värdefull resa och vi kan se att projektet har gett avtryck runt om i landet bland många skolhuvudmän i företag som tillhandahåller produkter och tjänster och i vår forskning kopplat till skolan. Och vi ser fram emot att jobba vidare med de här frågorna åren som kommer framåt. I Lidingö stad så är vårt nästa steg, det är ju att fortsätta utveckla de makerspacen som börjar poppa upp nu i de olika skolorna. Det är fantastiskt att se att det görs på olika sätt och det ska vara på olika sätt. Och det är olika lärare som också tar ansvar för att utveckla de här olika makerspacen. Titta på det här utifrån ett görande. Hur viktigt det faktiskt är att kunna se de saker som vi håller på med, att kunna känna på det. Och att andra ska kunna se och komma till de här platserna och se att det är det här barnen jobbar med. Det är det här de menar med digital kompetens, eller det här som de menar med skapande med IT.